Okej, dags att börja. Jag fick ett par frågor om uppgifter och tentor, så jag tänkte ta en snabb titt på först vad som står på hemsidan då. Att vi har ju en vanlig skriftlig tenta, fast vanlig så som vanlig i meningen pandemi. Redan förra året så var det precis på gränsen. När vi annonserade tentan så var det en vanlig på plats-tenta, men helgen innan tentaveckan så byttes allt. Torsdag innan veckan innan. Så att då blev det en online-tenta och då är det då en open book exam så att säga. Man får ha hjälpmedel. Och i praktiken så tänkte jag bara för att få en illustration av hur tentan ser ut visa här just senaste tentan då, den från omtentaperioden efter sommaren. Och där står det bland annat det här att det krävs minst 5 poäng på varje fråga. Det finns normalt sett 4 frågor. Och det här har att göra med lärmålen då. Det är inte tänkt att man ska kunna 2 delämnen av kursen, jättebra, och ingenting på andra. Så därför finns det ett minimalt krav på vardera uppgiften. Så att om det nu är 100 poäng totalt, ungefär 25 på uppgift, så måste man ha minst 5 poäng per uppgift för att få godkänt. Och det är för att visa en spridning mellan lärmålen då. Och sen så är det vanliga poänggränser i summan om man uppfyller det första kravet. Det här är bara en påminnelse av lärmålen, alltså de som vi har sett förut också. Och sen så har man då typiskt en uppgift som handlar om någon algebraisk struktur där man ska definiera en typklass, en evalfunktion och lite exempel. Alla de här tentorna finns online. Det finns en som har någonting med typer eller att ta en bit mattetext och försöka reda ut vad de olika symbolerna som y och f och x och a och b och så vidare, vad de betyder och vilka typer de borde ha. Det finns en uppgift som har någonting med bevis att göra normalt sett. Här var den väldigt kortformulerad och som du ser här hade jag plockat en parameter från personnumret för att få lite variation i uppgiften baserat på er spridning över näst sista siffran. Och sen slutligen så är det alltid en uppgift om Laplace, alltså att lösa en diffekvation på 2 möjliga sätt. Och den som har med Laplace-transform att göra har vi inte gått igenom än och kommer inte att titta på den här veckan. Men den första delen, det som står A här, att lösa diffekvation, det är någonting som specifikt dagens föreläsning handlar om. Så vi hade en liten kort intro till i slutet på förra veckan. Så det var en liten illustration av hur en tenta ser ut. Det är alltid antingen 4 eller 5 uppgifter och det finns de här kraven på bredd. Och sen är det en vanlig summering som avgör betyget. Är det några oklarheter eller frågor på det?